Men kan inte du berätta lite om din outfit? Som du har på dig just nu? Kan inte du berätta lite om vad ni har på er? Kan inte du berätta lite om din outfit? På tal om era snygga outfits, kan inte du berätta lite om din look idag? Börja med ansiktet. Med ansiktet. Gud, med ansiktet, det är så himla osexigt. Börja med ansiktstvätt. Underbara Johanna, kan du vissla Johanna? Säg det igen. Så du är så snygg. Ja, jag tänkte ju bara, jag vill synas och jag vill bara sparka. Det känns som att du och jag hade lite samma mode. Kanske. Ja, okej, du vill alltså gå med någon annan på röda mattan då. Varsågoda. Vi har Felicia Bergström här borta och kommer här. Nej, men jag skojar. Vad fin du är. Ja, men detsamma, vi matchar ju, vi glittrar ju båda två. Ja, det är. Vi är så snygga och så framgångsrika båda två. Jag älskar det. I'm wearing lots of highlighter all over my body. Det är så, du har highlightat hela din kropp. Får vi se en helkroppsbild. Armarna. Sparkle, love, sparkle. Det här var lite så här, jag slängde på mig det. Precis, jag hade lite alternativ. Slängde du verkligen på det där? Precis, det känns. Jag har faktiskt på vintage lingerie. Så jag köpte den här på vintage affär för typ $10 något sådär. Vi brukar köra ganska budget. Alltså såhär, the usual places. Om ni behöver tips. Det är en gammaldags radio. Gammaldags radio, inte alla radioapparater gamla. Jag tror inte det syns, men en bronsig, lite röd, pigmenterad ögonskugga. Och matcha det med, ska jag börja på kroppen. Ja, en gul klänning, jag älskar gult. Gula naglar, så jag matchar. Jag försökte färga mina tånaglar, men vi får inte se dem för de är så fula. Jag ser dem, men de är helt okej. Okay. Jag tycker de ser bra ut. Okej, det är fotbollsfötter. Där, that's why. Jag har på mig din tjej. Man får inte göra så mycket reklam här, så det är en härlig svensk tjej. Det är verkligen en gammal trasa som jag har haft i typ 10 år. Men det är... Men det finns väl andra märken också som man kan köpa kläder ifrån? Ja, det är SVT. Så det är, egentligen är det inga speciella kläder alls, utan det är märkeslösa kläder. Så du har sytt upp själv? Ja! På kammaren ute på Värmdö? Exakt, din jacka. What up? To die for! Nej, det har jag inte sett ut som den är hemma gjort. Gud vad hemskt. Tack så mycket! Jag måste balansera min idioti på Instagram genom att vara mer classy idag. Balans. Balansliv, det är underbart. Du är ju, hallå? Hej, hej. Det är ingen fara, det är ingen fara. Hallå? Hur som haver. Och sen så kör jag lite svart och guld. Tycker det blir fint. Jag tror de som är riktigt insatta vet var det armbandet kommer ifrån, eller hur? Behöver inte ens säga. Nej, no need to. Johanna. Du är så jäkla snygg ikväll. Nej, men jag tänkte bara säga, fan, jag vill ha en kostym. En snygg kostym och ett par snygga sneakers. Jag får min lilla säsong, det är Det finns ju också andra märken än ska också tilläggas, eller hur? Det gör det. Väska, skor och så snygga. För att bara tillägga så finns det ju andra typer av örhängen också som inte bara är. Nej, det finns extremt många snygga. Allting. Så underbart. Jag har ett tema, det är det. Det här är ett duntäcke som har sytts om till en... We're going to a slumber party! Så här, I woke up like this. Har ju varit... Så att... Shook to the ground. Jag dör. Tappning, absolut. Ni är så jäkla snygga ikväll. Och stämningen här är otrolig. Nu börjar det tunnas ut lite bröda mattan. Men det var när ni kom som det blev så här. Alice, berätta om din look. Men lite extra så. Med ett par vita boots. Inte svårare än så. Så snyggt. Om den hade varit röd så hade den nästan sett ut som den här röda dans-emojin, right? Vi pratade om det innan. Erkänn. Ja. Så snyggt.